Lillskogen i Marbergsskogen. Och vilken start ni har fått, men ni har inte riktigt kommit igång än. Ja, vad ska vi svara på den frågan? Vi är både igång, men sen blev det väldigt fint väder så det gick jättefort allting här nu helt plötsligt. Men vi är igång här, vi har alla våra djur här och vi har öppet alla dagar, året runt. Och vi har ju djurungar som är födda ända sedan i vintras och fram till nu. Det sista som kom var våra griskultingar. Och vi har jättemycket besökare. Vad uppskattar man mest som besökare då, tror du? Det ser lite olika ut under ett år, beroende på vad som kanske finns här i form av djur. Just nu så tror jag att det är griskultingarna som är de som charmar alla. De är nyast? De är färskast, ja. Det är de. Och ni har lite nyheter också från och med i år? Ja, det har vi. Eller det vi erbjuder besökarna här nu under sommaren, det är att man kan ju få komma och lära sig lite mer om djur i form av dagens djur. Så kommer anslås här på en anslagstavla varje dag. Så är man välkommen klockan 2 och så får man följa med mig eller någon av djurvårdarna till det djuret. Och så kommer vi berätta lite mer om det. Och är det ett djur som det går att klappa så får man möjlighet. Och kan man inte klappa det så kanske vi kan ge det lite mellanmål i form av en äppelbit eller brödbit eller någonting istället. Så man får lära sig mer om djuren ni har här helt enkelt. Ja, och det är ju ett av våra uppdrag att om man har djur i park så är ju ett av uppdragen att man ska sprida kunskap. Och det är ju också något som vi tycker är väldigt roligt att få lära ut om djuren. Att man liksom, när man verkligen går hit och tittar på dem så ska man veta eller få lära sig att lite bakgrunden och kanske om varför de gör som de gör och för de har ju sina egna beteenden och sina egna behov, varje olika art som är här. Och allting är gratis? Allting är gratis, ja. En annan sak som man kan få följa med på det är när vi gör vår eftermiddagsutfodring vid 4:30. Så kan man få en guidad matningstur tillsammans med också djurvårdarna här. Då. Så får man följa med och vi berättar lite om vad de har för behov i form av mat istället då. Ja, det är bättre det att ni matar djuren än att man ska göra det själv. Ja, det vill vi ju inte. Utan, för det kan ju göra att vi får djur som inte mår så dåligt istället. Så det vill vi inte, att besökarna matar. Men man får gärna följa med oss någon av de här turerna. Så kan man i alla fall få komma dem lite närmare och mata kanske. Och nya kultingar, men ni har också nya killingar och en ny kalv. Men de växer fort. Ja, djurungar växer fort. Om mammorna har bra med mat och vi är duktiga på att utfodra dem så växer de fort. Vi har ju lamm och vi har killingen. Han är ju född ganska tidigt också här under senvintern. Och kalven kom ju i slutet, eller precis i början på april kom kalven. Och som sagt, de växer fort, gör de. Absolut. Hur mår djuren nu då när det är så här varmt? För det har ju varit en extremt hetta i maj. Ja, det har varit väldigt många fina dagar. Och det som kanske besökarna kan uppleva när det är så här varmt, det är att djuren är ju inte så aktiva. Utan de gör precis som vi människor, de vill helst också vara i skuggan och att man ligger still. Och idisslar kanske om man är en idisslare. Och sen framåt kvällen när det blir svalare, då är det mer aktivitet då. Nu är det förstås högsäsong när det är sommar också, men ni håller på hela året. Ja, året runt är den här parken öppen. Alla dagar året runt kan man komma hit och besöka parken och djuren. Sen när vi pratar utifrån aktiviteterna så förändras de under året. Men vi har ju ett program då som man kan ta del av och hitta på webben bland annat. Då. Och det som kommer längre fram här på sensommaren och hösten det är att man kan... Det är ju begränsat i och för sig, men vi kommer erbjuda ungdomar som är mellan 12 och 15 år att få komma hit och prova att vara djurvårdare för en dag. Och då finns det vissa datum på webben som man kan hitta. Då. Och då kan man ju inte ta emot så många samtidigt, då, för det går inte. Utan vi är 2 eller 4 stycken åt gången. Det är på en lördag som det kommer äga rum då, bland annat. Sen har vi förskolor som kommer och deltar i en aktivitet som vi kallar för hönan och bönan.
det är jag som är hönan. Där man får komma och vara delaktig i barnens köksträdgård och odla tillsammans med vår trädgårdsmästare. Och sedan så får man lära sig mer om djuren. Och till hösten så ska vi lära oss vad man får för mat ifrån djuren helt enkelt. Vad tycker du om Lillskogen? Jo, det är jättemysigt. Hela Maribärskogen är väldigt mysigt. Mm. Du har varit med här många gånger? Ja, vi har bott i Karlstad en sväng för ett antal år sedan och var hit en del. Och sen är vi hit emellanåt. Vi bor i Bengtsfors kommun. Och jag driver en förskola där. Så vi är hit idag med förskolebarnen och föräldrar. Vuxna till dem. Så vi har busslas med oss. Så vi har åkt hit Maribärskogen nu idag. Mm. Vad är det bästa med Lillskogen då? Det är mysigt med alla djuren och alla, särskilt nu den här tiden med kultingar och lamm och annat. Så att det är väldigt, ja, det är lagom stort och mysigt att gå omkring. Vad gör ni med förskoleklassen och varför åker ni hit? Ja, vi har valt, vi har haft bondgårdstema under året. Vi har 1-6-åringar på förskolan, så att det är ganska små barn. Men så vi har gått runt i både Maribärskogen och vart borta på Naturum och Lillskogen. Har du några favoritdjur själv? Ja, får skulle jag nog säga. Får äter, nu ser jag. Ja, alla djur. Det kommer några nya lamm också. Ja, jag såg detta att de var väldigt söta. Men de växer fort. Ja, de gör det. Det går väldigt fort. Vi har haft får själva en gång i tiden så att det går snabbt. Nu står vi vid grisarna här. Såg du dem? Ja. Vad tycker du då? Gjorde de någonting som du tyckte var så roligt ut? Bada i leran. Varför tror du de gör det då? Kanske för att skydda sig mot solen. Just det är jättevarmt och soligt idag. Brukar du vara här? Nej. Men det är kul att komma hit. Ja. Vilket favoritdjur har du här då? Det kaninerna. Kaninerna, ja. Varför tycker du om kaninerna? De är söta. Ni fick klappa lite lamm och lite kaniner. Vad tyckte du om det? Bra. Vad kul. Mm. Brukar ni vara här i Lillskogen? Jag har varit här en gång. Jag har också varit här en gång förut. Vad tycker ni om området och djuren då? Bra. Väldigt mysigt. Mm. Har du någon favorit? Kaninerna. Mm. Varför är de så bra då? För de är gosiga. Jag tycker Lindrödsvins kultingarna var väldigt söta med. Just det, de är nyaste och färskaste. Mm. De var väldigt fina. Har ni egna djur också eller? Du har? Många? Ja. Vad har du för något? Får, häst, kossa, höns, hundar, katter. Kommer ni komma tillbaka då? Ja, det gör vi va? Mm. Mm. Jättetrevligt. Vilket är ditt favoritdjur? Kaniner. För att? För att de är kosiga. Vad har du sett för djur här idag? Getter, får och kultingar, kaniner. Och man får se alla djur. Är det roligt att springa runt här? Vad tyckte du om kultingarna då? De som är nyast här? Det var väldigt bra att ha. Vad gjorde de för någonting? Busade och lekte.
Bra. Det passar ju bra för vi har bondgårdstema på förskolan nu, så att vi avslutar detta med denna resa. Just det. Har du lärt dig någonting idag då? Nej. När ni var inne hos kaninerna då skulle man vara tyst då? Och vara tyst och sen prata med små bokstäver. Det är viktigt. Och du kommer att komma tillbaks? Mm.